Kvällens första fråga alltså är din sjunde. Jag undrar, vilken av följande konstnärer förknippar vi med en särpräglad mustasch? Mm. Lars Lerin, Salvador Dalí, Pablo Picasso eller Juan Miró? Inte Lars Lerin i alla fall. Det är väl... Det är Salvador Dalí som har den här mycket tunna, fina mustaschen. Det är nästan inte ens en mustasch, det är bara streck som sticker ut som liksom morrhår från hans ansikte, kan man säga. Från vems ansikte? Är det från Salvador Dalí eller är det Pablo Picasso? Nej, det är Salvador Dalí B. Jag chansar. Har du tänkt klart? Ja. Den spanska tv-serien Casa de Papel. Har du sett den? Nej, jag har faktiskt undvikit den. Okej. Okay. Jag tycker den är fantastisk. Ja. Men du har något emot den redan? Nej, mina fördomar kanske står i vägen för... Jag har svårt att se serier som inte är på engelska. För min trötta hjärna orkar inte hänga med. Jag brukar ha svårt för det också. Men det här var fantastiskt. Ja, det var det. Ja, jag ska ge en chans. Det är rånare i Spanien som har... Salvador Dalí-masker på sig. Och det här är ju rätt svar på den här frågan. Och du har 30 000 kronor. Tack. Ja, vi lär känna dig. Mer och mer för varje fråga som går. For beat. Ja, beat for beat. Här kommer den åttonde frågan för 50 000 kronor den här gången. Och den lyder: vad är osteologi? Skelettlära? Havsforskning? Förlossningslära eller tandläkekonst? Nej, men det här, havsforskning är det inte. Tandläkekonst. Det är väl odontologi eller sånt. Jag tror att det är A, skelettlära. Du tror det? Ja. Så mycket att du vill svara det? Jag svarar A, skelettlära. Har du tänkt klart? Ja. Därför att havsforskning är oceanografi. Ja. Förlossningslära. Vad säger undersköterskan här? Ja, det hade jag kunnat svara bättre på om jag var lite yngre. Ja, om du hade varit lite närmare din utbildning. Precis. Ja, det kanske inte var det du utbildade till heller. Men nej. Obstetrik. Ja. Ja. Och så har vi tandläkekonsten, odontologin, men skelettlära är rätt svar på frågan. Du har 50 000 kronor. Bravo! Två raka, rätta. Vad hette den tyske nazisten och riksmarskalken Hermann Görings representationshus i Brandenburg? Marienhof, Charlottenburg, Karin Hall eller Hedvigsberg? Ja, det här var inte lätt. Det är någonting med Hedvigsberg och Charlottenburg som kanske känns rimligt. Marienhof, Karin Hall har jag inte... Tror jag inte jag hört. Man kör 50-50 eller? Jag har ingen aning. Du har inte det. På ett sätt är det ju dumt att köra 50-50. I och med att det kommer inte att leda någonstans. Om du inte har en aning, då blir det ju lättare att chansa om du bara har två alternativ att chansa på. I och sig. Fast å andra sidan är ju alla de här fyra lika, nästan lika, obegripliga för mig. Så att ta bort två gör det ju fortfarande inte så stor skillnad. Kanske. Ja, det gör ju skillnad. Du blir av med två felaktiga. Ja, i och för sig. Chansen ökar. Ja, om du ska chansa. Ja, om man ska chansa. Ja. Man kan ju välja att stanna. Det kan man. Nej, jag ska ta 50-50 då, så får jag väl köra en chansning. Sista livlinan. Ja. Då ber vi datorn. Jag ser om det klarnar. Ja, vi ber datorn plocka bort två felaktiga alternativ och då händer det här. Var är Charlottenburg och Karin Hall? Nej, jag chansar på Charlottenburg. Gör du det? Nej, fan, jag stannar här.
Gör du det? Ja, men jag gör det. Jag gör det. Jag gör fan det. Är 50% chans. Det här är jobbigt. Beslutet är helt ditt. Ja, jag vet, jag vet. Det är helt och hållet ditt. Ja. Jag vill bara försäkra mig om att du verkligen gör det du vill göra och har tänkt igenom det. Ja, jag stannar. Då säger vi grattis till 50 000 kronor, de är dina. Tack. Och då ska du få chansa i alla fall här. Om du skulle chansa, vad skulle du chansa på? Charlottenburg. Charlottenburg. Hermann Görings fru. Ja. Vet du vad hon hette? Säkert Karin Göring. Hon var svenska och hette Karin Göring. Därför så skulle du ha chansat på Karin Hall. Det hette representationshuset i Brandenburg. Men du hoppade av och tog dina 50 000 och kommer att gå härifrån. Men vad ska de användas till? Jag vet inte. Jag kanske sticker till Paris med min fru. Där gör vi en konstig grej. Vad är det för konstigt att göra där? Vi äter alla mål mat under dagen på samma restaurang. Och det är samma rätt varje gång. Alltså till lunch och middag äter vi samma rätt på samma restaurang varje dag. Varför gör ni det? Vi gillar inte överraskningar. Och när man har hittat ett kort som funkar, ja, då ska man testa något annat med risk för att bli besviken. Och så är det dessutom er grej. Ja. Det är kärlek. Ja, det är underbart. Grattis till 50 000. Ha det så bra i Paris. Bobby Nordfeldt.